Sen då? Folk bara attackerar sådär. Ja. Oh. Det är det. Men kolla hur fin jag är nu då. Ja, just det. Very nice. Nu har alltid gillat den där. Det känns ganska ovanligt att man får börja här nere. Tycker du? Ja. Vi är topp till det. Det är kanske därför. Ja, men det är bara för att jag är alltid topp. Jag tycker det är så kul att veta att Uffe kommer vara så jävla glad eftersom att det är sista matchen. Så vi lär penetrer. L'ennemi a touché. Så vi lär ricochet. Party. 500 gratis där. Tackar vi för. Vad gör våra crusader? I have no idea. G4, vad är det för artposition liksom? It's party. Oh really? Mycket det där alltså. Det gör jag med. Det gör du? Okej. Okay. Claro. Not cheap at all. Vill du käka ål? Ja. Rökt helst. Shit, de trycker rätt på rätt bra söder också. Vad bra, då får jag lite att göra sen. Eventually. Problemet är att... Ja, just det, Crusaden är där. Ja, men säger det! Partykillen. Har han fest där, eller? I don't know. Han undrar vart brudarna är. Grekisk tede som jag tror på mig, det tycker jag inte om. Tiger trackad. Snyggt till bägge där, Brian. Ah, back. Jag är på reload just nu så jag kan inte hjälpa till. Ja, de är lite överallt här nu. Ja, jag tror jag åker ifrån. Jag måste göra Oin söder, annars har vi... Jag kan inte stå emot det där riktigt ensam. Nej, det kunde inte Issy heller. Det rena smörgåsbordet.
snyggt. On est pas endommagé. Blindage ennemi détruit. Alltså fuck. Nej, jag måste in tror jag. T34 alltså. Hopp, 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 hopp. Nej, jag åker in. Crusaden lever i alla fall. Ja, han är ju rätt litet så att det är väl ingen som har upptäckt honom där. Kan du sätta ett skott i den här? Nej, nej. Såklart inte kan. Han sköt där. Sköt igen. Nu hittar han nog Crusaden. Ja, han var här uppe. Ja, ja. Jag måste spela på det jag vet nu och försöka rädda ja, bara så bara mycket. Säger, jag bara möjligt. Säger vilken sida han var på. Mm. Fan vad drygt allting är. Jag tror på dig. Förstår du inte det? Oj! Du är kvar på den sidan alltså. Nej, en Radley i alla fall. That's nice. Okej, check det. Fuck off, alltså. Och så är gunnen på i fan! Jag såg aldrig vart det var. Han har stått nere vid JK, men det är ju ett tag sedan nu. Ja. Men det var enda sättet för han för att få in skott på mig förut. Men det är ju länge sedan nu.
Oh fuck alltså. Hur är det där ens? Ja, det där var sjukt. Det kändes som jag kom ut permalys därifrån. Uppenbarligen kan ju inte varit det. Men han sitter och glor ditåt liksom. That makes sense. Ja, det är nice, men det är surt alltså. Fan, den dragen där jippen hade det varit en puls. Nice. Ja. Det var dagens, eller det här årets mest besvikna ace alltså. Och en Radley. All right. 5200 egen damage. Lite fjärde assist. Fuck alltså. Och så är det någon som öppnar konvo med mig också. Well played friend. Sad to see that heartbreak. Keep it up. Yeah yeah. Thanks. Yeah. Thanks, man. Fuck. Det börjar starkt här med två förluster, tycker jag om. Fuck. Jag mår bara dåligt just nu. Nej, det gör du inte alls.